Ja visst, öppnar TRAD är färgblind. Hej allihopa, supervarmt välkomna tillbaka till M3s YouTube-kanal. Idag ska jag hålla på med något jättespännande. Jag ska nämligen konfigurera min IKEA 4-tur rullgardin. En smart rullgardin från IKEA. Och jag ska även visa hur du snabbt och enkelt kopplar den till din Google Home. Så häng med! Så det första du ska göra, det är såklart att ladda ner IKEAs egen app. IKEAs Home Smart. Efter det så tar du ut din gateway som du fick med i din trådfri förpackning. Och sen så kopplar du in den i din router och såklart i ett eluttag, för den behöver el. När du har gjort det här så kommer du få instruktioner på skärmen. Förhoppningsvis så hittar din app den här gatewayen så att det går smidigt och snabbt. Du kommer sen få skanna av en QR-kod som är på undersidan av din gateway. Och sen är det bara att köra igång. Du kommer få lägga till såklart alla dina enheter. Så att om du till exempel har en sån här fjärrkontroll kommer du behöva lägga till den i appen också. Precis som din rullgardin. Men svårare så är det inte. Självklart kan det dyka upp hinder på vägen såsom att internet strular eller filmmeddelanden och så vidare. Men efter det är du klar. Har du redan en IKEA trådfri som till exempel har den smarta belysningen från IKEA sedan innan. Då är allting redan klart med gatewayen. Då är det bara att lägga till denna fantastiskt fina mörkläggande rullgardin direkt i appen. I appen så har vi några, men det är ganska få funktioner faktiskt i IKEAs egen app. Du kan ställa in lite scheman till exempel när du vaknar på morgonen och så vidare. Men i övrigt så är det ganska sparsmakat. IKEA har redan nu fått ganska mycket kritik för att Fyrtur inte funkar med HomeKit nu vid lansering. Förhoppningsvis så ser vi att det kommer snart. Det hoppas jag i alla fall. Men den funkar med Google Home och det är ju i alla fall någonting, eller hur? Du går helt enkelt in på din IKEA Smart Home app. Klickar på det lilla kugghjulet där uppe och sen på integreringar. Sen klickar du på Google Assistant och loggar in på ditt Google-konto som du använder på din Google Home. Efter det så går du in på din Google Home-app istället. Och förmodligen så har det redan dykt upp då att du ska länka IKEA redan på startsidan. Har det inte det, då får du klicka på det här plusset att du vill lägga till en enhet. Och sen konfigurera enhet och sök på IKEA så ska den länka där. Om du har problem med det här, om det kommer ett fel med det, så har vi en jättebra guide på m3.se där du kan hitta. Det du måste göra är att du måste inaktivera länkningen i din IKEA Home-app och sen så börja om igen bara. Superenkelt men jätteirriterande innan man förstår det. Och när det här är klart, då kan du styra dina gardiner med rösten. Så dra upp mina gardiner. Okej, öppnar TRAD är färgblind uppåt. Tjusigt! Om ni undrar vilken fantastisk proffsig lösning jag har kört på här så är det tejp som jag har satt upp mina gardiner med. Det är ingenting jag rekommenderar, men det funkar nu. Det här är inte kanalen ni ska kolla på för att bygga saker. Okej, det här är kanalen för teknik. För hur du ska hålla på med prylar och smarta. Jag kan inte bygga saker, okej? Kan inte vara bra på. Det var allt för den här gången. Jag hoppas att ni lärde er någonting på den här guiden. Inte att sätta upp gardinerna då. Om ni undrar någonting så är det bara att kommentera så ska vi svara så fort som möjligt. Vill ni veta vad vi tyckte om Fyrtur när vi testade den så har du en länk i beskrivningen såklart. Kan avslöja att den fick högt betyg. Ha en fortsatt jättefin dag. Ta hand om er. Vi ses snart.